Detroit Red Wings are very excited to select from Frölunda, Lucas Raymond. The hope and the hurry has lived inside of me. Ett sånt klassiskt namn som Detroit dyker upp och sedan ens egen son. Det blir lite surrealistiskt. Det tog nog ett par dagar innan jag överhuvudtaget fattade det, om jag ska vara ärlig. A dream come true and I'm so happy and an honor to be a part of the Detroit Red Wings. Så jag tycker det ska bli skitkul att få komma in i en organisation som startar om lite och satsa på ungt. Så att kunna förhoppningsvis få del av den resan från start tror jag kommer bli något speciellt och försöka bygga något stort. Så att jag ser grymt fram emot att få med på den resan och fortsätta utvecklas där. Ja, titta där. Lukas Raymond, vad fräck han är. Han tar pucken, han gör mål! Och det där är redan nu en riktigt stor, skicklig, intelligent och alldeles lysande hockeyspelare. Och Detroit Red Wings är bara till att gratulera. Och Salo, det är såklart... Och Mattsson... Här kommer jättemytor, Lucas Raymond i mål! Lucas Raymond är en komplett spelare. Otroligt spelsinne om man har sett. En allround playmaker som kan lägga de fina passningarna, kan göra avsluten också. Han är väldigt intensiv i sin åkning, i sin forechecking, jag efter puck. Så att, det är nog en jobbig spelare att möta också, kan jag tänka mig. När du har snackat lite med Kronvall och folket i organisationen Detroit, hur höga förväntningar har de på den här killen? Men de har ganska höga förväntningar. Han gick ju i första rundan som fjärde spelare totalt, så att, det är klart det kommer att bli lite press på honom också när han kommer över på första trainingcampen. Men de tror otroligt mycket på honom. Han har det här kompletta spelet i sig, så att, det är egentligen bara att han ska bli van med nästa nivå. Lundqvist, titta på den passningen! Henrik Törnqvist, Jonas Ljungland, Simon Hjalmarsson. Och då kan Frölunda bygga upp någonting här i numerärt överläge. Hjalmarsson i skottet, Lundqvist framför, såklart motståndarmålet. Lucas Raymond vinner tillbaka pucken för Frölunda sted. Theodor Lennström mellan benen till Jan Morsak. Morsak vidare för Lucas Raymond. Raymond utmanar och skjuter utanför. Bakom kassen in mot honom, pucken går. Raymond, bra gjort. Löser det där skickligt. En gång till Lucas Raymond fick pucken över Jan Morsak. Joel Lundqvist finns centralt. Här är Lucas Raymond. Han söker sig in i skottvinkeln och returen kommer ifrån Wallstedt. Pucken är låst. Det är den egentligen inte. Den är fri. Men... Kamp om varje liten bit av isutan. Oj vad han åker skridskor fort. Lucas Raymond, och så tar han pucken och spelar den på ett sätt som det... Raymond. Nu tar Albertini Johansson, här är Raymond igen med skottläge som serverar istället, och här kommer backen från Mursak i mål! Och han har ju verkligen också alla de här sakerna man letar efter i en spelare som ska kunna bli en världsstjärna. Och spelsinnet, tekniken och också det här modet att våga utmana backar och andra spelare på isen och lura dem också, det är otroligt kul. Så det blir spännande att följa. Hjält. Raymond. Ja, jag klarar precis blå linjen där. Letade mot bortre stolpen, här är Mursak. Slovenen som håller i. Han väntar också på sitt första mål, slovenen Mursak. Här är Raymond som är framme och nästan... Elliot håller i, spelar för Raymond. Raymond över för Sundström som skjuter och jobbar... Hjalmarsson på nytt. Den lilla flippen är för Lucas Raymond! Och där står Joel Lundqvist, kaptenen tillbaka! Kaptenen i målskytt! Återigen gör Frölunda mål i powerplay! Ja, de gör det också. Mycket tack vare Lucas Raymond. Och då tänker jag inte bara på passningen där, Patrik, utan spelet bakom mål i första läget. Där han är så pass stark, där i det läget. Han Linus Arnesson över sig, nästa back dessutom. Och sen då hittar det här spelet. Kort spel av Hjalmarsson in till Raymond som söker. De har ju mina handledare, det ser man. De är mjuka, fina, snabba. Otroligt skickliga över puck och blicken uppe och kontroll på puck. Jag tror det är framförallt det som sticker ut. Det är Karlsson som gräver loss den för Raymond.
Raymond. Och med sig Patrik Karlsson. Raymond balanserar på blå linjen skickligt. Lägger den sedan. Siktade passningen mot Lennström. Hjalmarsson. Här är Raymond. Får ta en liten omväg. De orsak tappade balansen. Lukas Raymond. Lennström finns spelbar. Raymond väljer att lägga ner för Morsak istället. Raymond försöker trycka sig förbi. Morsak tar sig in framför kassen. Raymond trycks ut fortsatt. Hjalmarsson får försöka sätta press på Fransson. Raymond hittar in med pucken. Morsak får inte fatt på den och här kommer... Fortsätter du att puppa ner puckar bakom förlängd mållinje. Lukas Raymond. Raymond, du går den i skottlinjen. Letar medspelare framför mål. Det är Raymond. Raymond, han kan få skottläge. Raymond gör det skickligt. Träffar inte mål med returen. Det hamnar i mål. Stora rubrikerna. Lukas Raymond. Täckande Jon Knuts. Raymond tar hand om returen. Elliot. Patrik Karlsson är skottberedd. Elliot skjuter själv och kan göra det. I stolta. Karlsson, Lundqvist, Elliot. Raymond och Jovonen retur ut i mitten. Och rundan rens. Sen var det en stolpträff också. Stefan Elliot här. Inne framför mål fanns hugg. Men Vingeri såg en andra våg i Vilsby. Vilken aktion. Framåt här för Lukas Raymond. Krocklar sig så nära hela vägen ner. Lite extra ögonen på Detroits första draftval den här säsongen. Lukas Raymond som trycks in i planket utav Simon Lundmark. Ledaren utav juniorernas poängliga, Lukas Raymond, så här långt, 5 mål, 5 assist. Lukas Raymond finns ute på högerkanten, får också pucken där båda lagen är fulltaligt. Spel 5 mot 5, Lukas Raymond in i offensiv zon, släpper med första stolpen. Viktor Ekbom. Lukas Raymond släpper för Filip Johansson. Viktigt. Och Lennström i närkampsspelet igen. Morsak släpper för Raymond och så hittar han öppningen för Jens Olsson. Hjalmarsson kan starta någonting som liknar en 3 mot 2. Connelly på trötta ben jobbar hem. Den passningen kom från Lukas Raymond mot Simon. Här kommer Raymond som vänder upp för det där skottet. Och där är han skicklig, håller den på utsidan. Lägger upp på forehand. Här är det just på gränsen. Det kan bli ett läge här då istället. Här kommer Lukas Raymond. Raymond friläge. Raymond och Rauti och stoppar den. Visst. Lukas Raymond. Raymond. Raymond har ett bra skott. Där kommer det. Träffar... Utanför sig och Little med skottet. Räddningen med axeln utav Rubin. Öppen gata för Lukas Raymond. Raymond som kommer ha med sig också Stefan Elliot. Och skottet och räddningen som sen är om det möjligtvis var hjälmen. Och sedan Lukas Raymond med 5 mål. Det går som får applåder för undanrensningen. Och Jovonen klarar möjligheten för Lukas. Det blir ingen utdelning den här gången heller i numerärt överläge för Frölunda. Lukas Raymond med sista chansen innan 5 mot 5. Det är det nu en ganska tung förlust mot Brynäs. Raymond. Tungt skott. Avvaknande utvisning. Ja, vilka lirare. Den trion hade inför... Oj! Lukas Raymond kan göra saker på liten yta. 8-5. Direkt gå på det avslutet
Smart och bra. Kanske får han till och med lite hjälp. Raymond, Joel Lundqvist går på kasse. Jens Olsson fyller på. Ny räddning från Alsen. Från mycket bra. Raymond vinner närkamp. Raymond. Utmanar Nyström, kommer förbi honom in framför kassen. Och det är ett läge där för Elmer Söderblom som forcerar in Frölundas andra mål i matchen. 2-0, 17-30. Och Raymond som har utvecklat inför den här säsongen under sommaren sin styrka, benen, bålen. Här ser man också att han trycker fart lite mer i skridskåkningen. Nyström hamnar lite på rygg. Och Jakob Petersson tappar sin gamla lagkamrat Elmer Söderblom bakom ryggen. Men Raymond, titta, hans jobb, trycker sig in mot mål. Gör det enkelt, lägger emot Haukeland. Svårt.